Man har säkert hört talas om fiber to the home eller fiber to the desk eller att fibern kommer och det är 3G och det är 4G och allting sånt. Men vi som bor på landsbygden, vi kommer inte att få det om vi inte gör det själva. Nu finns det en jättestor möjlighet att göra det här. Det är ju på, regeringen har ju avsatt i första läget 500 000 000 kronor till bredbandsutbyggnad under en treårsperiod. Och 500 000 000 låter ju jättemycket. Slår man sen ut det på ett antal länsstyrelser så är det inte så mycket pengar. Pengarna i Västra Götalandsregionen på länsstyrelsen har tagit slut, så det kommer nya. Men man har ett löfte om att under en treårsperiod, om vi säger att år ett är nu, så kommer det att finnas bidragspengar. De föreningarna som var snabbast ute, de fick en bidragsdel som nästan var 50-55% av den faktiska byggkostnaden. Idag så har man stoppat det och sagt att 35% är vad vi får. Och det har man garanterat under en treårsperiod framöver. Så ska man någon gång göra det här, så är det nu man kör upp det här. Och vad är det jag då för en konstig? Här är byggnad. Vi drog igång byggnad 2003. Jag har en kollega som heter Hasse Eriksson, har jobbat i den här branschen i 15 år. Vad vår styrka är att vi har kontakt med ett antal leverantörer ute i Europa. Bynet är ett kommersiellt bolag. Vi lever på materialet som vi säljer. Det är våra intäkter i huvudsak, materialförsäljning. Vad vi sedan har byggt upp, det är en organisation som ska bygga det här nätet tillsammans med er. Varken ni eller jag kommer att stå med en spade i marken här, men vi kommer att göra väldigt mycket som jag ska visa under den här kvällen. Och det här är egentligen exakt samma upplägg som man drog in i elen förr i tiden. Då bildade man elekonomiska föreningen. Nu bildar vi fiberoptiska föreningen. Det fanns en målsättning med elen, det var att vi skulle ha en lampa i taket. Idag kan vi inte borsta tänderna utan en eltandborste, många av oss. Och det kommer att vara ungefär samma sak med fibern. Vi vet en utveckling på den idag. Vi pratar om det här med internet, vi pratar TV, vi pratar telefoni, larmbiten kommer, men det kommer ett helt utbud av tjänster framöver. Så ska vi kunna göra någonting här ute på landsbygden så måste vi göra det tillsammans. Vad vi håller på med just nu med Falkenberg, det är att tillsammans med kommunen så gör vi en förstudie på hela landsbygden. Man kan väl säga att Bynät är ett företag som är koncentrerat utanför 70-skyltarna. När man kommer in i tätbebyggt område så brukar det vara den kommersiella marknaden som tar hand om det. Men när vi bor ute på landsbygden så har vi specialiserat oss på den biten. Vi jobbar idag med ett antal kommuner. Som ni kan se här, och Falkenberg är en av dem. Vi har inte presenterat den här planen än, men vi kommer att göra en indelning av hela landsbygden i Falkenberg. Den kommer inte vara fast på något sätt, för när vi kommer ut och presenterar för er, alltså här har vi tänkt att gränserna ska vara, så kommer det en massa motstånd att jag har gått till den skolan och jag kan inte vara med dem och jag har spelat i det fotbollslaget och hela den biten. Men då sätter vi oss tillsammans med de bildade föreningarna. Och gör om de här gränserna lite grann. Så att alla blir nöjda. Det är därför det är väldigt viktigt att man gör det här tillsammans. Kommunen är med på det här. Vi är naturligtvis med på det här. Och nu gäller det att få er med på det här. Vi har ju redan ett antal föreningar som är bildade. Jag är väldigt dålig på geografin här nere. Det har inte varit så många gånger. Fegen är inte så långt härifrån. Och för några veckor sedan, det är på gång. Vi har Gunnar. Kroksred. Där är en förening på gång. Kommer man sen på andra sidan gränsen så kör vi ju Svenljunga Södra Kind exempelvis, en stor förening som ska gå igång och bygga i sommar. Ännu lite längre bort till Svenljunga så håller vi på med Roasjö som håller på att kopplas upp i dagsläget, de första etapperna. Går man åt andra hållet åt Åkulla så byggdes Åkulla 2009 eller 10 tror jag. Så där har man ju kört ett antal år. Och det är just det här konceptet. Det här är en bild på Västra Götalandsregionen där det då finns aktiva fiberföreningar.
på ett eller annat sätt. Så vad jag vill säga med den, det är att ni är inte först och ni är inte sist heller. Men det är jättemycket aktiviteter ute i busken. Vi kallar det här FFO-processen, skede 1 till och med. Man kan ju säga att det här är ett stort möte här nu. Nu har det bildats, har jag lärt mig, en liten interimstyrelse. Men vad styrelsen vill ha, de vill ha in mera folk i den. Så att vi kan få lite olika grupper. För att man ska kunna bygga här så måste vi ha en jäkla massa tillstånd. Vi måste ha avtal med alla kunderna. Vi måste ha avtal med markägarna. Vi får inte gräva utan vi har ett avtal med markägarna. Vi måste kontakta länsstyrelsen för det finns massa känsliga områden ute i markerna. Lite olika biotoper och det kan vara känsliga saker som man måste ha godkänt på och så vidare. Så vad vi vill göra tillsammans med föreningen här då, det är ju att få in så pass mycket folk som möjligt så att vi kan bilda de här grupperna. Och sen har vi verktyg för allt det här. Och vi kommer hela tiden att stå bakom er på det här. Beslutet om ni ska bygga det här nätet, det tas vid en stämma, kanske om ett halvår. Och alla nu undrar är det liksom, vad kommer det att kosta? Och det är ju jättesvårt att säga. Jag kan inte säga idag att det här kommer att kosta 25 000 eller 30 000 eller 15 000. Det beror lite på hur många av er som är med. Det man kan titta på det är ju områdena runt omkring som vi bygger. Ta det Roasjö exempelvis där man håller på att koppla upp här nu. Så hamnar det där man betalar ur egen plånbok. Storleksordningen 15 000. Vad vi har kalkylerat med de här föreningarna om man har ett medlemsantal i det geografiska området som är någonstans över 40-45%, så kan det här bli ekonomiskt vettigt att göra. Och då kommer man på en prislapp någonstans mellan 15 och 20 000. Den faktiska kostnaden. Och det är oftast det som alla är intresserade av. Men exakt vad det blir, det vet vi kanske om ett halvår. För då vet man hur många som är med här. Vad vi gör under den här resans gång är att man gör ett antal olika projekteringar. Vi kan projektera på 100% av alla som är med här och så får vi fram en summa som blir någonstans 12-13 000. Men sen gäller det att jobba sig upp till en ekonomisk gräns och det är någonting som ni själva bestämmer. Där man kan säga så här att vi tar beslutet vid stämman under förutsättning att det här inte kostar mer än 20 000 kronor. Då har man en ganska stor marginal oftast. För den styrelsen som bildas här, de tar ju på sig ett visst ansvar. Och det värsta som finns i en styrelse, då går ut och säger att det här kostar 15 000 och så blir det 18 000. Då ligger man lite illa till. Utan då säger man att det kostar, bygger vi det här för 20 000, är ni med då? Och då säger kanske de flesta ja. Och så kanske det slutar på 15 000. Så det här är någonting som sker tillsammans med oss, tillsammans med kommunen, vilket som är väldigt viktigt för kommunen gör en viss finansiering av stamledningen. Och så bygger man då ett fibernät i det geografiska området. Det är ju inte meningen att ni ska gå ut och gräva det här, men det är meningen att ni ska hjälpa till och underlätta för de som gräver. Och då kan man underlätta genom att man gör klart alla papper innan man handlar in en entreprenör. För att det blir en entreprenör som kommer att gräva det här. Idag finns det så många som har jobbat inom den här sektorn så att man vet hur man ska handla upp den. Det finns då erfarenhet runt omkring både hur det här går till. Det är lite tysta. Vad är det för infrastruktur som är redan befintlig som det här startar ifrån? Alltså man tar, jag menar, här finns ju kabel som går här ju, genom byn och så vidare. Det finns ju olika punkter. Det beror på vem man beslutar ska vara kommunikationsoperatör. Vem som ska driva det här nätet. Jag menar, vi bygger, eller ni bygger, ett passivt nät. Och när jag säger passivt nät
Då är det ingen elektronik, det är inga tjänster i nätet. Och om jag då säger för de här 15-20 000 kronorna så har ni ett antal kabelskåp, ni har ett antal slangar i backen, ni har fiber i backen, ni har ett antal nordhus, men de är inte bestyckade med någonting. Vad vi är ute efter sen är att få in tjänster i det här nätet. Alltså vi kopplar på oss på någon punkt här, det kan vara Telias nät, det kan vara Tele2. Vilka som finns i närheten här? Var det svar på frågan? Ja, men det blir fler följdfrågor, men det kanske är någon annan som vill fråga om det. Kanske kommer, annars så får du gärna komma tillbaka. Ja, jag kan ju fråga då, alltså det här 20 000 du pratar om, det är alltså för att få en kabel. Sen har du ett pris där det ska kopplas ihop. Och så vidare. Och nej, alltså det är ett fullt färdigt nät, men det föreningen äger, det är enbart den passiva delen. Det kommer inte komma någon kostnad för den aktiva delen. Det är fullt färdigt för att jag ska stoppa in sladden i väggen och yes. Köra min dator på. Alltså. Ja. Sen är det månadskostnad eller så vidare. Men... Det kommer, när vi kommer in på tjänsterna, nu tar vi den lite tråkiga biten. Och det är det här som vi ska bygga så att säga, va? Jag vet ju att vad vi vill komma det är liksom vad kan vi göra med det här nätet? Vi ska bygga ett nät och använda till någonting. Vi ska inte bara surfa på nätet. Utan vi ska ha tv, vi ska ha telefoni och hela den biten. Det är det som är det intressanta. Och vi ska ha tillgång till bra fiberkapacitet. Vi ska ha åtminstone 100 megabit när vi börjar bygga det här. De näten som byggs runt omkring, om jag säger Roarsjö. Det är ett gigabit, så det kan man gå upp till 1000 och köra det. Den utrustningen som sätts i nätet idag är en anpassad lite grann för framtiden. Hur länge det räcker, det vet vi inte i dagsläget, men det räcker ganska bra. Så du menar med andra kostnader istället för att få igång delen sen? Ja, jag menar att det låter som det finns mera kostnader för att komma igång. Och sedan så, för jag menar vi är ju kopplade till befintlig kabel här. Via koppartrådar idag. Mm. Och är det inte bara att ersätta koppartrådarna? Nej. Det är det inte. Nej. Utan vad är det mer som behövs då? Alltså vi bygger ett helt nytt nät. Vad vi gör, vi gräver ner slangar i backen. En slang som heter 1612 exempelvis. Och den blåser man då in en kabel. Och den kabeln går då ända fram till din husvägg. Så att du är garanterad 2 fiber och du är garanterad 100 megabit. Du är garanterad telefoni och så när man kommer in på tjänsteutbudet. Men vi kommer till den biten om en liten stund. Jag fick frågan här om vi utanför precis innan vi börjar. När kan det här vara klart? Alltså jag gissar att det här kan ta... Skulle det gå bra så kan det vara färdigt till nästa höst, nästa sommar. Jag tror inte att det kommer att sättas någon spade i backen i år i det här området. Utan vad man kommer att göra nu under sommarperioden, under höstperioden, det är det här lite tunga arbetet. Samla in medlemmar, prata med så många som möjligt som är intresserade här. Skriva markavtal, söka pengar naturligtvis hos Länsstyrelsen och det som heter PTS, Post- och telestyrelsen. Jag vet inte riktigt om ni har bildat en interimstyrelse, har ni skickat in någon ansökan? Har vi inte gjort det. Nej. Det är egentligen steg ett så fort man är bildad en ekonomisk förening. Det kan ju vara lite konstigt att man ska söka det, för man vet inte hur många man ska söka på, men du gissar man. Vi säger att vi är 150 stycken. Den delen kan du ändra under resans gång. Det viktigaste är att man kommer in i en turordning så att säga. I en kö för de här bidragspengarna. Skulle man sedan ta beslutet om någon gång säg, i december. Nej, vi lägger ner det här projektet. Det var för dyrt. Vi fick för lite kunder. Då får man ju lägga ner det. Så det som föreningarna är intresserade av från början, det är att samla in medlemmar.
sätta en medlemsinsats på 200 kronor och riska de 200 kronorna fram till ni beslutar något annat. Är medlem, när du pratar medlem, är det samma som kund du pratar om? Det är samma som kund. Ja. Kan en bygdegårdsförening som den här vara medlem? Absolut. Ja. Företagaren kan vara medlemmar och så vidare. Helt klart. Det som är viktigt att veta är att inom de här geografiska områdena som vi idag tittar på tillsammans med kommunen, så är det exakt samma pris. Men däremot så kan det skilja mellan de olika föreningarna. Det kan vara en förening som kostar 15 000, en annan kostar 16 000. Det beror lite grann på hur markförhållandena är, hur långt. Det var någon som berättade här och kom in att det var två grannar som bor 3 kilometer rakt in i skogen. Det är klart, är det många sådana så blir det ju en dyrare bit. Det är ju klart. Men för att man ska få bidrag på det här, så har alla rätt att vara med. Vi kan inte, eller Falkenbergs kommun eller någon annan besluta, ni bor så långt bort så ni får inte vara med. Däremot så har det hänt att kommuner har gått in och finansierat, om det nu är en eller två människor som bor 3-4 kilometer rakt ut i skogen. Så det är oftast ingen förening som vill ha med dem, utan alla säger det bättre än går till er. För att det ändrar ju prisbilden där. Och då händer det, jag ska inte säga att det är en lag på det, men oftast så går kommunen in och stöttar föreningen då. Så att det blir någorlunda riktigt för alla i hela landsbygden. Vad som händer sen vid den här stämman, det är att då har man kommit fram till och styrelsen de kan presentera på att det här kostar sig och så mycket. Så lägger man på lite grann och så säger man då att kan vi bygga om det inte kostar mer än 20 000 kronor. Och så får man då ha en röstning. Och det är då som man då kanske får betala andra pengar. Så det är lite olika hur föreningen agerar. Vissa föreningar gör som så att de tar in 10 000 av varje medlem. Sen använder de bidragspengarna. Man kan söka byggkredit hos banker. Sen vet man när man har byggt färdigt vad slutsumman är. Och då kan då den sista delen betalas. Om det är 5, 6 eller 3 000 som kommer då. Jag tror inte jag ska orda så jättemycket om det, utan jag vet att det kommer frågor på det här sen. Skede 2. Det är ju man har beslutat på stämman att nu bygger vi. Och då handlar man upp en entreprenör som gräver ner den här slangen. Och då har man ju gjort färdig projektering och allting, men det kan fortfarande komma nya kunder. Det är som så att 10% av kunderna kommer när de ser grävmaskinen. Och då säger de, oj, det blir verklighet, då ska jag också vara med. Och så kommer det ytterligare ett annat. När grävmaskinen har gått förbi så är det oftast för sent att de ska gå med. Det kan gå att lösa den biten. Och naturligtvis kan man gå med om 1 eller 2 år också i föreningen. Men det blir aldrig billigare än vad det är idag. För det är ju ni själva som sätter priset. Om ni kommer fram till att det här kostar 15 000 kronor idag. Och så bygger ni ett färdigt nät. Och sen är det ett antal som vill gå in inom 1 eller 2 år. Då får ju de minst betala de 15 000, för de går ju direkt in i hierarkis. Så jag har inte varit med om någon förening som har sänkt de priserna, utan de håller snarare upp de priserna. Entreprenören ska gräva ner slangen för att underlätta för honom. Det bygger ju som jag sagt på väldigt mycket frivilligt arbete. Det bygger på att föreningarna, ni själva beslutar om det ska vara 1 eller 2 dagsverken per medlem. Och då innebär det inte att alla ska rulla ut någon kabeltrumma eller att alla ska gå ut och göra sig eller så. Men det finns vissa grejer som ni själva kan göra. Ni kan ta bort massa sly och underlätta för den killen som sitter i traktorn. Han är oftast uppkört på en timtid.
Och då ska han prestera. Det är det det handlar om. Grävningen är en ganska stor kostnad på den här biten. I våra kalkyler idag så ligger det på 25 kilometer i grävningen. Tittar man erfarenhetsmässigt, vi färdigställde Säffle kommun som var 2300. Det finns en hemsida som heter säkom.se där det står alla de här fakta. De hade en grävning och plöjning, för man plöjer ofta ner den här kabeln eller slangen på 92 mil. Och det slutar fraktkostnaden på 18,80 för de 92 milen. Det beror ju på att föreningen många gånger hjälper till. Vad ni kan göra och vad vi gör då tillsammans, det är att man sätter ut var slangen ska grävas. Vi ritar kartor, vi kommer ut med kartor hit och hur det ska se ut. Vi har markavtal, men så ska man då tala om för den killen att slangen ska grävas här. Då ska det sättas käppar med jämna mellanrum. Det är sådana grejer som föreningsmedlemmar kan göra. Och det är det som gör att vi kan hålla ner kostnaden. De röda gubbarna här är Bynet-folk av olika slag. Bynet är idag ett företag. Vi har inga egna installatörer, utan vi jobbar med ett antal företag i Sverige som blåser fiber åt oss, svetsar fiber åt oss och hela den biten. Och gör då ett färdigt nät som vi ska använda till någonting. Och det är egentligen det som är intressant. Jag får ofta frågor, vad är det här nätet värt som vi har grävt ner här? Vi har grävt ner 15 mil slang och vi har lagt massa kablar och det har kostat oss 2 miljoner. Vad är det värt? Och då säger jag, det är egentligen inte värt någonting. Värdet sitter i den fastighet. I Kungälv som vi drog igång det här, 2003 började vi i Kungälv. Det säger mäklarna idag att har du en bredbandsanslutning in i din fastighet så värderar de dem till mellan 40 och 45 000 kronor. Som taxeringsvärde så var försäljningsvärde. I Säffle som varit klart för 2 år sedan så säger de 30 till 35 000. Det är där pengarna sitter. Många tror ju att man kan sälja de här näten om ett antal år. Men det skulle jag liksom inte råda någon att göra. Utan behåll ert eget nät, för det är värdefullt. Men låt så många som möjligt komma in. Idag har vi ju en liten nackdel när det gäller tjänster. Och det är det kanske som är intressanta och det är dit vi kommer nu. För vi ska ha det här till. Jag kan presentera ett upplägg som vi har tillsammans med Telia. Telia är ju för många en svordom och det var det för mig också till ett antal år sedan. Jag har jobbat i den här branschen många år så att jag har ganska mycket åsikter om Telia. Telia är en jättekoloss som tjänar pengar väldigt mycket på RSL och koppar och de kommer att hålla den vid liv. Men beslutet finns att det ska satsas fiber. Det byggs ingen ny koppar någonstans i dagsläget. Varken i landet eller i städerna. Utan allting är fiber. Jag skulle vilja säga att ADSL håller på att fasas ut. Om sen det tar 10 år eller 15 år, det beror på hur länge man tjänar pengar. Det finns säkert områden här omkring som har bra fungerande ADSL. Med all säkerhet. Går man tillräckligt nära en telestation och så vidare, så kan man ha ett bra nät som kan fungera. Och det kommer att fungera ett antal år till. Hur länge? Det är jättesvårt att säga. $299 i månaden kostar extra. Du frågar vad som skulle hända med. Under förutsättning att man gör det här. Jag kan säga så här att vi kan börja längst ner och ta det negativa först. Det här är ett kollektivavtal. Föreningen skriver ett avtal på fast pris i 5 år. I 5 år får ni betala $299. Och då kommer ofta den här snabba frågan, är det ett öppet nät? Ja, det är ett öppet nät. För vi har inget alternativ här. Vi skulle inte kunna bygga ett nät här och få bidrag om vi inte bygger upp det nät.
Och vad som händer om 5 år, det vet vi inte riktigt. Men vi vet att det finns olika företag som håller på och tittar på det här. Nu har Telia fått ett försprång, som vanligt kan man väl säga. Lite grann. Att man just säger 5 år, det har att göra med den aktiva utrustningen. Aktiv utrustning skrivs av på 5 år. Det finns ingen kommunikationsoperatör, som då Telia kallas i det här fallet, som ställer ut en aktiv utrustning under en kortare tid. För det är de som äger den aktiva utrustningen. Och det är ni som betalar 299 kronor i månaden. Och för det får ni ett antal grejer. Som jag kommer till under resans gång. Det brukar vara som så också i de flesta föreningarna. Att man vill bygga upp en kassa så att man lägger på en 50-lapp. På de här 299 kronorna. Den 50-lappen är ju för att när vi har byggt färdigt det här nätet. Så ska det här nätet skötas. Det ska drift och underhåll. Det kan hända grejer. Ett nät i backen vet ju alla att det kan grävas av. Precis samma som en elledning och så vidare. Vad man jobbar med idag är att man tar avtal på ett drift- och underhållsavtal. Att det får inte vara stillestånd längre, si och så. Beroende på vilken typ av ledning man gräver av. Gräver man av en ledning hem till en fastighet så kan det stå i det här avtalet att den ska lagas en veckodag. Det kan ta 2 dagar innan det blir klart. Är det en större stamledning så kanske den ska vara lagas på 4 timmar. Eller nätet ska vara i drift efter 4 timmar. Och det är där man bygger upp en kassa till början. Det är oftast inte föreningen som betalar de pengarna när man grävt av. Men i steg 1 för att få igång det så är det föreningen som gör. Sen är det ett försäkringsfall. Det här är ju som alla andra ledningar att gräver någon av det här. Och det är förutsatt att den som gräver av inte har begärt utsättning. Alla de här näten som byggs idag kommer ju precis samma som telenätet idag, elnät idag. Sättas ut och varje som ska gräva i backen måste då ha en tillstånd att gräva. Du ska komma någon och tala om att här går det inte av. Och gräver sedan någon av den så är det den sansen. Det skiljer ingenting på ett vanligt kommersiellt nät inne i stan eller ett eget ekonomiskt bilnät. Det som också ingår i de här 299 kronor är allt aktiv utrustning i hemmet för att du ska kunna titta på TV, för att du ska kunna ringa och så vidare. Det som också ingår i det här är att när vi håller på och bygger som vi gör nu i Roaskör, där man kopplar upp det sista, så finns det alltså med folk ifrån Telia eller någon underleverantör ifrån Telia. Det kan vara elstöd eller det kan vara någon som ser till att TV:n fungerar i hemmet, att telefonen fungerar. Det som jag ofta får frågan är att de här killarna eller tjejerna har med sin egen TV. De kopplar inte in din egen TV utan de ser till att TV-bilden fungerar på den TV. Har att göra med en massa försäkringsfall att om din TV skulle gå sönder så blir det massa konstigheter. Man ser till att det här fungerar. Och det ingår också i det här paketet. Det som också ingår så är det då ett grundpaket och det är det som Telia kallar lagom. Alla de här uppgifterna finns på deras hemsida. Jag tror det är 20 TV-kanaler idag. Frågan brukar komma ganska snabbt att jag vill ju ha lite andra kanaler. Och självklart det finns hur mycket som helst. Och det betalar var och en för. Det som ingår i de här 299 kronor är de här 20 kanalerna. Och det är en kollektivanslutning och det är en faktura som kommer till föreningen från Telia. Och sen skickar föreningen ut det till varje medlem. Och det är också en tjänst som föreningen brukar köpa. Det kostar 6-8 kronor att köpa den så att de här herrarna sitter och slickar kuvert och skickar ut varje månad. Men man kan ju välja till precis så mycket som helst. Och då är det var och en av er som bestämmer vad man vill ha. Och då blir det ett tillägg till de här 299. Och det är någonting som ni själva beställer, någonting som ni själva får en faktura på. Det är precis samma som det jag. Det skiljer alltså inte. HD-kanalerna finns naturligtvis också.
precis samma som om vi skulle bo inne i en tätort. Vi jobbar med en parabol, om det vi har sett, Viasat eller Kanal Plus, eller om det är Boxer. Hela det utbudet som finns där det gäller Play-kanalerna, när det gäller här är några TV-paket. Alltså det här är en presentation som vi får från Telia. Alla de här grejerna finns på nätet att titta på. Så, och jag kan klicka presentationen så är det någon som vill ha den, så är den tillgänglig. Det är samma som såna här tjänster med videobutik och sådana saker. Det finns ju på nätet idag. I det här Telia-utbudet. Men det är ju naturligtvis inte gratis. Det är ju precis som vanligt att det kostar en slant när du ska hyra en till. Och så vidare. Men möjligheterna finns. Det var en väldigt diskussion om vilken utrustning som följer med det här. I dagsläget så följer ingen inspelningsbar digital box. Jag vet att det pågår en diskussion, så jag skulle inte alls vara förvånad om ni börjar bygga om ett halvår eller om ett år, att den ingår i det här paketet. Men i dagsläget är det en tilläggskostnad på det. Spotify, hela den biten, eller kanske en del av er som har hört talas om när det gäller musik och sådana saker, finns också tillgängligt i det här. Alla betalningskanaler och så vidare. Det var TV-utbudet för de här 299. Inga frågor? Nej. Bredband. Vi bygger för 110 megabit. Vad Telia garanterar från början är att under byggskedet innan när man bygger nät så bygger man någonting som man vill ha, man kallar sig redundanta nät. Det innebär att den gräver man av på ena sidan så ska signalen gå till andra. Vi planerar ett sånt nät i Falkenberg. Det tar ett antal år beroende på när föreningarna går igång. Det kan vara en tidsaxel kanske på 6-8 år innan alla fiberföreningar runt om i området har kommit igång. Och man får ett helt redundant nät. Garantin från början, från dag ett, är 50 megabit, 8 megabit. Det finns naturligtvis ett antal sådana här antivirusprogram och hela den biten ingår också i de här pengarna. Telefonibiten. Precis som vanligt, man behåller sin egen telefon. Man behåller sitt eget nummer. Precis samma tjänster som finns idag med vidarekoppling och hela den biten. Står på slutet, larm fungerar som vanligt. Och då kan jag svara både ja och nej på den biten. Larm är en upphandling som kommunen gör. Idag har Falkenberg inte fiberbaserade larm. Säffle har det idag. De har kört sitt nät i 2 år. De hade det inte första året. Vi hade inte Kungälv heller första året. Det här är en upphandling som kommunen måste göra när det finns tillräckligt många fiberbaserade. Det är därför man kan läsa om i tidningarna att det fungerar inte med larm på fiber. Och det är en sanning och rekreation. Du skulle kunna göra det. Men det innebär en kostnad för kommunen från början som man inte behöver ta innan tillräckligt många har fiber. Men på sikt kommer det bli så. Absolut. Näst sista punkten där, vad tror du egentligen? Det blir billigare när man betalar. Inom alla de här näten så ringer du helt gratis utan någon uppkopplingskostnad så att säga. Men ringer du till utlandet eller någon annanstans så är det den vanliga taxan som då Telia har så att säga.
Men det står ju uppkopplingsavgift om man ringer inom det. Vad är det? Ja, att du får betala uppkopplingsavgift kanske, men ingen minutavgift då? Nej, precis. Det är det. Det du betalar ingen minutavgift. Men det gör man väl inte idag heller om man ringer vanligt. Ja, du kan ju betala extra för att ringa. Nej, men det är ju bara uppkopplingsavgift så länge du ringer inom stället. Ja, det är olika. Det är lite olika beroende på vad du ringer. Vi håller betala. Ja. Men den fasta avgiften ingår i de 299? Ja. Det som ni idag betalar 125-135 kronor för fast, de ingår. Det finns ju föreningar, om man går ut och tittar på lite olika hemsidor som har räknat lite grann på det här. Om, det finns säkert ett antal som har en parabol eller Viasat eller Kanal Digital någonting sånt och har ett antal tv-program och då vet man att man betalar för det ett antal hundralappar i månaden. Man har en fast telefoni som man betalar för och man har en bredbandsuppkoppling på ett eller annat sätt via sin mobil som man betalar för. Man har kommit fram till att under en 4-5 års period, under förutsättning att det här nätet kostar 15 000 att bygga, så har du betalat de pengar. Det finns en hel del ruggräver, jag kan ta fram dem och skicka vidare och är intresserade av den biten. Hur OSK-känsligt är ingående delar i det här? All aktiv utrustning är ju kopplad via nätet. Och den är klart, den är OSK-känslig, ja. Men den är inte föreningen som äger. Det är kommunikationsoperatören som äger den. Fibern i backen är ett glasrör. Den är inte alls utsatt för OSK. Så föreningen eller medlemmarna blir inte drabbade av OSK på samma sätt som i dagsläget. Jag har ju märkt nu med kopplingen mellan glaskabel och kopparkabel så tar Oskar ofta den utrustningen som sköter den omkopplingen. Och då sitter man utan bredband i några dagar. Ja. Och det är ungefär samma... Det är samma någonstans måste det finnas en sån omkoppling. Ja, precis. Visst är det så kan det drabba. Men i det här läget och... så är det inte du som betalar, utan det är Telia som får ställa in till ny utrustning. Förlåt, Oskar söker sig. Ja, Oskar har ju ofta via telefonledningen, så det är liksom Det är helt riktigt, men ofta så gör man ju så här, jag vet inte om det är... Så kommer det gälla så kan det givetvis inte utrustning, kommer inte att tilltala. Ofta så är det som så i en fastighet, ett hus på landet här så kanske man har 3, 4, 5 uttag med telefonen. Och för att underlätta det hela så finns det alltid ett första jack, kopplar man in via det första jacket så får man med sig de andra telefonerna. Och då är ju risken större när det gäller OSK, för då kör du ju på kopparledningen så att säga. Där är det. Det här är bara en sammanfattning. Den är ganska rolig den bilden, för den telefonen som Telia sätter in längst ner med den nummertavlan kommer inte att fungera på filerna. Vad får man då i hemmet? För vi ska ju ha en annan antal utrustningar där för att man ska kunna titta på TV. Två stycken digitalboxar till TV:n ingår. Är det sen så att man har fyra TV-apparater och vill ha det i fortsättningen, då får man köpa till extra. Men två ingår. Vi kommer att bygga fram till en box som kommer att sitta på utsidan av fastigheten. Här kommer den 16-slangen upp och går in här. Och sen
har man en sån innefiber. Bara råd i husväggen på ett eller annat sätt. Tar in det här till en fiberkonverter. Och ifrån den bygger man det här nätet. Det här nätet byggs ju med vanliga kablar så att säga. Mellan de olika tiderna. Man kan köra trådlöst, de visar här en trådlös utrustning, de här två som de kallar i dagligt tal hamburgare för. Ingår inte i det här paketet, men det finns en möjlighet att köpa till dem. Det här är hela den biten som tidigare idag erbjuder och som då kommer att gälla i 5 år. Och då brukar ju frågan vara, vad händer efter 5 år? Det är ju ganska intressant. Och det vet vi i dagslaget inte. Alltså min teori är att det kommer ett antal andra aktörer inom 5 år som är intresserade. Telia kommer naturligtvis vara väldigt intresserad att fortsätta och jag har er som kund. Och det är ju den utvecklingen som vi inte riktigt vet var den tar vägen. Att konkurrensen kommer att komma inom den här näten, det är ju helt klart. Så målsättningen framöver, det är att man ska kunna ha ett antal olika operatörer att välja tv på. Ett antal olika operatörer att välja internet på så att säga. Och även telefoninbiten. Precis samma som det är inne i storstäderna idag. Det är vi inte riktigt än, men vi kommer att komma dit. Hur ligger det till med Tele2 till exempel? Har de lite... Tele2 har kontaktat oss. De har kontaktat ett antal föreningar. Nere i Skåne så kan de erbjuda vissa grejer. Frågar du Tele2 här uppe så har de ingenting att erbjuda dig. Nej, för de har ju både Tele och Tele2 har ju fiber hit till... De har inget paket och inget tjänst. Det är inte Tele2s fiber, det är EOS fiber. Ja, men de äger dem eller vad? Ja, precis, det är ett samarbete där. EOS äger fiber. Ja, det gör fortfarande. Så kan det vara. Nu vet jag att Falkenberg har säkert en operationsråd inne i tätorten. De kan vara intresserade och komma ut på landsbygden. Men de är inte där riktigt än. De kan vara där om 5 år. Alltså de här 299 kronorna är jag ganska säker på att om ett antal, om 5 år framåt så är det inte 299 utan det kanske 249. Det här är någonting som kommer att pressas. Det kommer att komma in nya aktörer på spåren. Så nackdelen som vi har i dagsläget, eller som alla som bor ute på landsbygden, vi har inte valmöjligheten. Man kan tycka som jag sa vad man vill om Telia. De har ett ganska bra koncept för oss ute på landsbygden. Det är egentligen det här det handlar om vi ska bygga ett fibernät. Vi ska ju ha det här nätet i någonting och det är ju tjänsterna som vi är ute efter. För att vi ska få tillgång till de här tjänsterna så måste vi ju ta tag i den här lite tyngre biten. Det är ganska roligt för att jag har varit med några år här och fiberföreningar. När vi drog igång Kungälv så hade vi 23 föreningar vad som helst. Oftast är det ju äldre personer som engagerar sig väldigt mycket. Här har vi ju unga och det är ju jättelovande. Men många av de här kommer fortfarande in till oss på byggnaden. Och så säger de där att jävlar vad roligt vi hade på den här tiden. Det har varit en enorm samling. Nästa grej är att det var mer jobb än vad du sa. Det är ganska mycket jobb innan man ror det här i land. Och så ställer man frågan direkt. Om du skulle få chansen att göra om det, gör du det då? Absolut. Det finns ingen som tycker det här har varit meningsfullt arbete. Men när vi drog igång här i början så var det ju ofta som så att det var en liten klick människor som drev en förening på 150-200 personer. Och då är det ett tungt jobb. Vad vi kommer att se till under den här resans gång är att vi ska få med oss så pass många som möjligt så att vi kan göra olika grupperingar. Det läggs alltså inget ansvar på er att ni ska kunna det här. Men tillsammans ska vi fixa det.
tillsammans med kommunens så löser vi det här, så bygger vi det här. Det är mängder med fiberföreningar som har lyckats. Det som kan vara intressant tycker jag för er är att om ni går ut och kollar liksom har möjlighet på ekonomiska fiberföreningar så finns det en uppsjö i Sverige. Det finns jättebra hemsidor som berättar vad som har varit bra och vad som har varit dåligt, hur det har gått till och hela den biten. Vad tror ni? Tystare eller tjurigare? Vi har en svåger i Stockholm i Huddinge, vet inte hur det är. Där gräver kommunen bredband till villaområdena. Men det är en anslutningsavgift på 16 500. Och då har de ändå sagt att det är för de som ansluter sig nu. Väntar de så kommer det kosta över 25. Mm. Absolut. Och då äger de inte nätet. Nej. Så det är bara anslut. Mm. Direkt. Och då var inne i Varberg också. De gräver fjärrvärme och sånt som ska bli det samtidigt. Men de har inga stadsbyrå. Nej, det är helt sant. Helt riktigt. Absolut. Jag vet inte var gränsen går. När får de stadsbidrag? Var går gränsen? 2 kilometer utanför centrum på Sörum. Det är alltså lite olika. Jag brukar säga det här att utanför 70-skyltar. Det är ju 60 i hela. Utanför 50-skyltar. Ja, men någonting är utanför 50-skyltar. Storleken på... Sen är det storleken på orterna. Så att det finns säkert tätorter här runt som inte får en bidrag. Ätran ringer utanför centrum och gäller det. Inga problem. Ätran får inte. Inte stads, inte för... Inte själva tätorten så att säga. De får inte bidrag. Det blir billigare, det ligger fast i. Ja, precis. Får jag fråga användarna, ni kommer inte använda de rören och kablar som ligger i vägen nu? För innan Gud gick så var det en massa utav rönten och stora vägar. De rören som Falkenbergs kommun äger har vi tillgång till. Men det är rör som Telia äger eller Ion äger eller någonting, så kan vi säga så här att glöm dem. Det finns säkert en förhandling att man kan diskutera. Det brukar kosta mer än att gräva ner en egen. Men kommunen har ju lagt ett antal tomrör idag och de kommer vi ha tillgång till. Inte här uppe. Finns det inget? Nej. Nej. Kommunen har ingenting alls här. Men vad hette den företag som gjorde innan julen? Det var en tysk firma som var uppe. De hade lagt massor med rör. Ja, det är Ion. Det är åt Ion. Det är Ion. Kommunen la inte med någonting där. Nej. Det kan jag ta reda på. Kommunen har inte lagt någonting. Nej. De har lämnat det till marknaden helt och hållet till Falkenbergs kommun. Men Ion fick däremot pengar till kommunen för att lägga ner sitt nät. Så kan det vara. Det tror jag säkert. Grävningsarbetet är ju rätt komplicerat att gå ut tomter och annat, det vet jag. Går ni inte i luften någonstans? Jo, på enstaka ställen, men så lite som möjligt. Det blir ju stolpkänsligt och... Alltså, för det första är det någon som ska... den stolplinjen som man ska gå i, så finns det någon ägare på. Och de tar på luft. Det har ju hänt ett antal föreningar. Idag vet ju Telia om vad som händer när vi är ute på landsbygden. Att, de flesta går ju på det här så att de kopplar ju ur, säger upp den vanliga fasta telefonin. Och då kan de ha en stolplinje som de kan säga till föreningen att ni får köpa den här för en spänn. Men ni får ta över drift och underhåll på det så att säga. Underhållskostnader. Det finns föreningar som har köpt enstaka linjer där det är långt ut till någon, där det kan vara billigare att hänga upp då i stolpar så att säga. Men det är inte att rekommendera utan det är bättre att gräva ner. Men möjligheten finns. Vad vi gör väldigt mycket är att man utnyttjar sjöar. Vi lägger en sjökabel. Ja, får ni göra det? Får vi göra? Lägga ner kabeln i sjön? Absolut.
Om vi har tillstånd från länsstyrelsen. Ja, om man har det. Ja. Det är problemet. Det är problem. Tar du Roasjö så har de lagt ner. Jag var i här kvällen hos Södra Kind som då är Sven Ljunga som är en stor förening. Där ska de ha 100 sjökamer. Har de fått tillstånd nu? Jag tror inte de har fått för de har inte gett klartecken än men de har inne papperna. Ja, det vet inte jag men alltså, ja. Men det har de säkert inte fått det. Men tar det Roasjö så har de tillstånd om de har redan lagt ner den. Ja. De fick ett problem där med någon mussla. Den blåa målarmusslan som troligen var helt unik. Den skulle inte finnas där men den fanns där. Och den kunde inte ta sig över kameran. Men det här är ju alltså en ganska viktig del. Vi kan alltså, vi måste ha tillstånd för att göra det mesta så att säga. Och kontakten med länsstyrelsen är väldigt viktig. Det finns ju oftast kanske är dum när jag säger det, men det sitter väldigt känsliga människor många gånger på den sidan när det gäller såna här saker. Så det kan vara ett lite tungt arbete innan man kommer igång, speciellt i början. De föreningarna som är först i en kommun, de brukar få dra ett större lass. De föreningarna som kommer som 2, 3, 4, då har de liksom plöjt en fåra, då vet man vad det är. Men nu är det här med fiberföreningar så vedertaget i Sverige. Så att det kunden som ska gräva från tomtgränsen in till sitt hus, så det är inga gäller, vet jag. Det här är någonting som föreningen själva bestämmer, hur det här ska gå till. Det brukar ju vara som så att varje fastighetsägare är väldigt känslig på sin innersta del där han har sina fontaner och rosor och den biten. Så kan det vara stora... Mycket andra kameror också, jag kan ja. Tänka på. Det kan det vara som så att föreningen bestämmer att på egen tomt eller den sista, alltså jag vet ju att det är folk här som har jättestora tomter och har sagt att gräv på egen tomt, han ska gräva 4 kilometer. Så. Men just där man har sina blommor och sina päronträd och allting bara, det kan man då gräva själv. Eller föreningen hyr in en liten minigrävare utan att ha en stor traktor och sådana saker. Det här är någonting som ni kommer att bestämma under resans gång. Ja. Får föreningen ut kartor på vad elkablar som man ligger i området? Absolut. Har det hänt några föreningar nu att Telia har? Om nu ganska många har gått med på en koppar, med en gammal kopparledning att de har klippt av den redan då för övriga opponenter. Inte många kvar. Nej, det tror jag inte har hänt. Men det finns ju områden att göra på biologiska. Ja, men just för detta fallet. Att... Nej, men det finns ju ett antal beslut hos Telia att man ska lägga ner ett antal telestationer. Man satsar inte på dem. Och det går idag att gå in och titta. Jag kan inte svara på om det är några telestationer i det här området. Men det kan man få reda på. Och i Årgäng så var det ju som så att det fanns inget alternativ. Där skulle ett antal telestationer läggas ner. Och då skulle de erbjuda en mobil utrustning istället för sin telefoni. Så då hade de liksom val. Och då blir ju den tanken att då blir man ju väldigt förbannad på Telia. Och samtidigt så ska man teckna ett avtal med Telia. Men det vi inte får glömma det är ju att Telia har ju inte den skyldigheten som de har haft tidigare. Och idag, alltså jag har hört folk som bor på landet som ska koppla in en telefon. Och så får de ett förslag på att det kostar 40 000. Och då vet de att det liksom inte finns en och en halv kilometer kvar. Och så ska Telia ha 40 000. Vad sa du? Och så ska Telia ha 40 000 för att dra in en fast telefon. Man tar ju betalt på ett helt annat sätt än man gjorde tidigare. Och det kan man ha mycket osäker om, men så är det. Den här datorn som kopplas in på fibern där, kan man ha samma trådlösa router till nästa dator? Absolut, det kan man ha. Ja, bra. Men det är ju så här att om du tänker på de digital boxen, om du har en digital box idag från Viasat eller Kanal Plus eller Box eller någonting så kan du använda det. Du måste ha nya så att säga. Du får ju två i det här paketet. Ja, men det är TV, jag pratar bara om datorn. Yes.
Men du, om vi skissar att vi börjar gräva här i Gällarhälsområdet. Mm. Var utgår det här nätet ifrån? Var det sitter spindeln någonstans? Jag kan inte säga det på rak arm idag, för jag vet inte exakt det. Men det finns ett antal punkter där det finns fiber idag. Och där utgår man ifrån. Till exempel till stationen här. Det måste ju finnas här och det finns i Välarsjöstationen. Absolut. Och så vidare. Ja, ja. Och då om jag ringer till Telia så kan de ju gräva 150 meter hem till mig i morgondag. Eller hur? Tror jag, och det kan de säkert göra, men de kan ta betalt. Hur menar du? Fortsätt. Om jag bor 150 meter från stationen där det finns en fiber. Mm. Har jag någon vits med att gå med i föreningen då? Självklart. Det är precis samma sak som jag brukar säga. Om du bor 150 meter från affären, köper du billigare mjölk. Nej, du gör inte det. Det är ju så. Du får inte Telia. Du kan inte. Du får inte Telia till detta. Du betalar många liter till att få dem gräva. Jag har nämligen inte frågat på Telia. Vad är svaret? De 35 000. Jag tyckte det var roligt att ha en siffra. Jo. Men det är inte helt orimligt. Nej, men det är för att jag gräver ner fiber hem till mig och betalar en helt annan pengar. Därför finns utrustning nu på Telia att koppla på tre fiber till kundfiber. Okej. Okay. Ja, i Välarsjöstationen. Jaha, men då finns det fiber av någon annan anledning också. Ja, okej. Okay. Så här har vi satt upp en hel fiberswitch nu, bara för kundanpassat. Det gäller det. Alltså de frågorna, exakt hur det ser ut och vad som finns här, har vi inte varit inne på än. Det kommer ju i steg två, så att säga, vad man kan göra. Får man, händer det på ställen då att inte, ja, bygga ett nät och sen finns det närmast anslutningspunkt lite utanför det. Måste föreningen få dra till? Liksom... Nej, man ser till, och det är det som vi har det samarbetet med Falkenbergs kommun. Man ser till att man bygger en stamledning. Stamledningen finansieras av kommunen. Ja. Mm. Föreningsnätet finansieras och byggs av föreningen, så att säga. Mm. Men Falkenbergs kommun kommer se till att det byggs en stamledning runt de här tilltänkta ekonomiska föreningarna, så att säga. Det är deras bidrag i det här. Och därför är det så viktigt att tillsammans ska vi göra det här. Ett måste att vi har med oss kommunen. Det underlättar väldigt mycket när det gäller kartmaterial och sådana saker. Om vi som bynät eller ni som förening skulle gå ut och plocka ut de här kartorna som vi är tvungna att använda för det, så kostar det ganska mycket pengar. Jobbar man med kommunen så får vi ut det den vägen. Är det någon förening som har stupat på att det är bättre då? Som har stupat för att det är för dyrt? Ja, det är för dyrt. Nej, men de kan ha haft olika målsättningar. När vi körde i Kungälv så var det ju föreningar. Jag bor i ett väldigt tättbebyggt område. Vi hamnar på 18 500. De som låg ute vid kusten som kunde ligga på 32 000–33 000. Det fanns ju föreningar som sa att vi bygger inte om inte det här kostar 25 000. Och de nådde inte riktigt målet. Och då var det ju liksom en röstning, hur ska vi göra för att nå det här målet? Och då fick man höja det här. Eftersom då fanns det inga bidrag mer än att det var en skattereduktion för varje anslutning, så att säga, varje fastighet på 5 000 kronor, varenda bidraget som fanns då. Om man prövar det här, om det är en investering i fastigheten som man kan göra en avdrag av detta i deklarationen, en investering, hur ser man på sånt? Nej. Vi börjar ju samtalet med fastighetsmässigt. Ja, precis. Alltså det jag vet att man kan använda idag, att vi pratar om egen tomt, att det finns ju rotavdrag du kan använda när du gör någonting på din egen tomt. Det kan du använda idag också. Det är frågan om kanske 1 eller 2 000 lappar, det blir inte mycket pengar av det, så att säga, men det är en viss del, absolut. Något annat vet jag inte. Men det borde ju. Det är en investering. Det är en investering, ja. Däremot, där är, om ni som har följt det här lite grann med fiberföreningar, ekonomiska föreningar, så har vi ju varit en skattedebatt när det gäller momsfrågan.
i de här föreningarna. Det är ju fortfarande mycket när det gäller fotbollsföreningar och olika föreningar överhuvudtaget. Igår tror jag det kom ett besked, första beskedet som kom från Skattemyndigheten. Jag visar killarna när det ligger en lampa här, det finns ute på Skattemyndighetens hemsida. Vilket då gynnar föreningsbyggarna oerhört mycket. Så föreningen kan alltså dra momspengar. Man kan, vi bygger ju, vi levererar material och ni köper in entreprenadtjänster som kostar pengar som det läggs moms på. Sen kan man då dra de pengarna. Och det har blivit fastställt idag. Det har varit ett antal föreningar har fått igenom det här. I Kungälv var det inte så när vi byggde. Men nu har ett antal föreningar, bland annat en förening som jag är med i, gått ut och krävt det här retroaktivt. Och 6 år är det som gäller. Så att vi hoppas att vi i Disra som det heter får tillbaka en viss del av momspengar. Det betyder väldigt mycket för föreningen. Men idag har reglerna blivit klarare när det gäller ekonomiska föreningar. Det har varit så. Man har fått nämligen olika bud beroende på vilken skattemyndighet, om du pratar med skattemyndigheten i Västra Götaland, i Värmland eller Gotland. Och så vill man ha ut ett papper på som talar om att är det på det här sättet? Ja, det kan du inte svara på. Det kan du inte. Men nu är den frågan klarlagd. Och det är ju LRF som har drivit en process, bland annat genom fiberföreningen och PSF, som har fått det. Men det är ingen som driver den här frågan mot Skatteverket? Som är... Frågan är färdig och fiberföreningarna har vunnit den här rollen, så att säga. Och idag finns det då svart på vitt på hur... Från Skatteverket då att det... Jag tror det står 23 maj på den. Så att det är dagsfärs. Är det någon som känner sig tveksam på att vara med i en förening nu? Vi ställer den frågan. Och i så fall, vad är det som är orosmomentet? Vad är det mer vi behöver lösa? För att få komma fram till en summa som John säger här, så måste vi kanske bilda en förening mer tydligt och lägga in de här 200 kronorna som är första. Det här mötet idag, det har jag och Anders bokat byggdagslokalen, för vi hoppas att vi får in lite pengar så vi kan betala att vi kan vara här. Det är sådana kostnader som kommer för att dra igång där. Anders har ställt och Leif har ställt upp och trycka blad som var med i Inlandsbladet här och så. Vi har fått en del sån hjälp, men det behövs ju pengar för att vi ska kunna gå vidare. Och en liten insats. Det tror jag kostar 1200 kronor för att kunna få det. Och för att man då ska kunna gå in och söka pengar hos myndigheterna. För vad man vill veta då på stämman, som jag återkommer till ett par gånger som du är om ett halvår eller någonting sånt. Det är ju liksom, vad kommer det att kosta gemene man? Hur mycket får jag i bidrag? Och den biten vill man ju ha klar så fort som möjligt och fram till stämmen. Jag är med igen, vi kör oss in. Jag tycker det är jättebra. Okay. Nu får jag hela tiden höra det hemma. Det kommer gå tråd ut genom luften här, fiven är ut om några år. En massa sådana här skrönor ska uppgå igenom det. Det var situationen lite grann så här. Alltså, har ni 3G här? Nej, ibland. Då kommer man inte få 4G. Nej. Det förutsätter att det finns ett fibernät i botten. Det är det det handlar om. Om vi bygger ett fibernät här nu och det finns säkert någon skola i närheten, så kan den skolan göra sin skolgård trådlös så att eleverna kan sitta ute sådana här dagar med sina laptop. Men det förutsätter att det finns fiber i närheten. Det kommer inte att komma från himlen, från en raket på något sätt, eller satellit, heter det. Är jag ganska säker. Det kommer inte att räcka till heller, för vi kommer ha varenda maskin, skogsmaskin och alla entreprenadmaskiner och allting. De vill ha den uppkopplingen, alla mobila utrustningar, och det finns i luften, så finns det bara ett givet bredd med signaler som kan gå. Så det kommer inte att räcka till i framtiden. Medan det här fibernätet, det är ganska framtidssäkert, det trådbundna. Alternativet är att man bygger master och sätter man ut räkning på nätet att en mast var 600 meter för att det ska fungera. Och det är en omöjlighet. Men inne i Göteborg är det lättare, för det finns ett antal hustak eller ingen storstad och sätta ett antal antenner för att kunna köra trådlöst, för att kunna få 4G att fungera och naturligtvis 3G och det som har varit. Men här ute på landsbygden kommer ni inte att få.
en fråga. Vad får man till exempel tillbaka pengarna för att man säljer? Ja, alltså i fastighetens värde kanske, men jag menar, det kan stiga nu, men alltså, man vet inte om de pengarna kommer tillbaka, bara dem. Fastigheten kanske stiger värde, men det kan det vara ju ändå fast jag inte haft den här fiben. Men det beror på om din granne har fiber och du inte har fiber. Och båda ska sälja vilket hus är mest värt för den som ska köpa. Så kan man ju se det också. Jo, det är svårt att... Och sedan den här passiva utrustningen, den fibern som ligger nere, den kanske inte har något värde som John sa där, men den ligger ju där och kan användas i framtiden också. Mycket längre än vad vi kan se så kan man använda en fiber som kommunikationsmedel. Och vi vet inte vilka tjänster som kommer sedan. Så att det finns ju ett värde i själva glasrören. Jag har en jättediskussion om det här, vad de här nätten är värda. Det egentligen man kom fram till är att det passiva nätet som ligger ute i marken har egentligen inget värde. För värdet sitter i hela fastigheten. Sen finns det ju diskussioner, man kan gå in på ett känt företag som heter Scanova, som är ett telebolag. Scanova är intresserad av att köpa fiber. Och finns lite olika bud, i Kungälv så tror han gav 2000 kronor per anslut. För att ha rättigheten till nätet. Och det vi säger idag att sälj aldrig ett nät. Det som kommer att hända här nu, och som har hänt exempelvis i Säffla och som har hänt i Vara och Årgäng, där det bildas ett antal föreningar. För det är ju ofta som så att i början är det här en våldsam entusiasm och alla tycker det här är jättebra och vi ska se till att det här blir bra. Så bygger ni nätet och så kör ni det här nätet i 3 år. Och det är ganska lugnt och då har man ingen tid att lägga i en förvaltarroll helt enkelt. Och då är det mycket svårare att få folk till en styrelse som ska sitta helt passiv och inte göra någonting, för det fungerar ändå. Det som händer då det är ju att ofta så bildas en paraplyorganisation. Tar man då föreningarna som är i Falkenbergs kommun, de går ihop. Och det kan man till och med gå ihop med Sandöga, man kan gå ihop med vissa innevarare. Åkulla ligger inte så långt där. Och så får man en större paraplyorganisation som ser till och köpa in nya tjänster eller begära in nya tjänster efter 5 år. Se till att det här med larmen fungerar. För då är man många helt plötsligt och då är man intressant. Om ni är 150 stycken här så är inte ni så jätteintressanta. Men om ni helt plötsligt är 20-30 föreningar, 150 medlemmar, då är ni intressanta. Och det skiljer ju idag med. Jo, men jag menar att inkoppling i fastigheten, alltså kabling går ut förbi. Men inkopplingen upp till fastigheten. Jag trodde att det gick så att jag kan gå in när som helst efter den dagen. Inte till samma pris som vi har idag. Det har vi pratat om att då blir det ett högre pris än de som är med nu från början. Man kan inte sitta jämte och vänta på. Även om kabeln går precis vid tomtgränsen så kommer det inte bli billigare att ansluta sig till det nätet vi bygger. Än vad vi som drar i det nu kommer att ansluta. Det kommer snarare att bli dyrare. Det får bestämma så att föreningen resurser. Ja. Annars blir det ju att folk sitter passiva och väntar till Harry kommer människor förbi här. Och kan men, jag vet inte om jag kanske fattar det fel, men det kan ju vara som så att du inte är intresserad av något tjänsteutbud. Du vill bara ha liksom möjligheten att ha fiber in till en fastighet. Då kan du ju säga nej till det här avtalet med Telia. Och bara liksom se till att du har möjligheten. Du har den där boxen sitter på väggen, du har din kabel framme så att säga. Men du är inte aktiv på det. Men det är ju en fördel när du ska sälja din fastighet eller om det är barn som ska ta över någonting. Som då kanske är intresserad av det. Så det är inget måste att man måste gå med i det. Det brukar alltid vara... Jag tror i Södra Kinn så är det väl en 10-12 stycken som väljer att liksom vara helt passiva. De vill ha tillgång till det här, men de är inte intresserade av tjänster i den här. Så den möjligheten finns också. Alltså följer
medlemskapet, fastigheter, om medlemskapet i föreningen, om jag skulle sälja och flytta ifrån er. Det kan ju inte vara rimligtvis inte vara medlem i en förening. Nej. Men det måste lukna som koppling till fastighetsägande. Alltså under de 5 första åren så får du den fastigheten. Mm. Så om du säljer den så får du informera den nya som kommer, så att säga. Och sen kommer du följa fastigheten ändå, alltså... Ja, alltså, sen finns det ju fel i fastigheten. Det är ju aldrig någonting som du kan ta med dig. Men alltså, garanterat att värdet på fastigheten höjs. Och det är väldigt lätt att ta reda på. Utan titta på de landsbygdskommunerna som har haft nät ett antal år. Så vet man det mycket. Och jag menar, jag står ju här som en kommersiell säljare. All den här informationen och mycket, mycket mer information hittar ni på det här nätet ute hos föreningar. Det finns jättefina sidor från föreningar och det finns precis allt. Det står precis allt. Vi har samlat en del på en egen sida som vi kallar för byafiber.se, som för oss som är här. Jag har ändå satt upp och vi försöker hitta argument och vi har gjort något kalkylexempel och så på den sidan. byafiber.se som man kan gå in och läsa. Och har vi inte svaret där så skicka ett mejl så lägger vi upp så mycket information som möjligt på de frågorna som finns så att man ska kunna hitta svaret där, vem som helst. Bara vi får frågorna så kan vi försöka se till att svaren ska finnas där sedan. Sen har vi... Här får en fråga. Vem sitter idag i interimstyrelsen? Vi två och... Ove Pettersson. Och Kärnvik. Och för att få lite fart på det hela så har vi försökt att samla lite medlemmar och så vi, för det är det vi behöver för att kunna komma vidare. Så vi har även med interimstyrelsen öppnat bankgironummer och sådant. Så att det ska gå att bli medlemmar här innan vi får in en riktig styrelse och så. Det är lite som John sa att vi har tänkt lite Gällareds församling och så går det upp till Kärnebygd och kanske förbi Kärnebygd beroende på hur man drar kablen och så där. Där har vi, det är det som vi har diskuterat. Sen är det frågan då till exempel Gunnar och den biten där har vi inte haft så mycket aktiva. Vi har haft ute frågan men det har inte varit någon som har varit med i de diskussionerna som vi har haft. Vi har haft en grupp på Facebook också försökt att diskutera lite. Och där, just det området har det varit ganska svagt intresse på så vi vet inte riktigt hur vi ska göra det. Men förlåt? Det är ingen som har fått någon information. Nej, men det är därför vi har kallat till detta. För då kan vi börja knyta och se, formera områden. För det kommer bli flera områden. Men precis hur områdena kommer att se ut, det vet vi inte ännu. Det är den biten vi har på att titta tillsammans med kommunen. Så vi på byrån kommer att göra ett förslag. Och det förslaget kommer att diskuteras bland de olika föreningarna som kommer att ändra. Vi har tittat lite tillsammans med Hasse som egentligen skulle varit här idag. Vi har börjat att titta lite och prata med och försökt att se vad det kan vara logiskt och enklast att dra och för att täcka in så många som möjligt. Men steg ett är ju det viktigaste är att vi får med så många som möjligt. Sommarstugare för de som är intresserade av att kunna distansarbeta på semestern och så många som möjligt. För det är då vi kan sänka priset som mest. Så att det är liksom steg ett att vi få med så många som möjligt, ha en stämma och få till en riktig styrelse som kan arbeta vidare. Och skulle det vara någon som går med medlem går med som visar sig hamna på en annan förening sen så får han givetvis tillbaka. Ja, det löser vi. Så kommer det bli ett spel att vissa kan gå från den ena föreningen till den andra beroende på hur det är. Tror du att Älvsred Fagered också kommer att få någon? De är på gång. De är på gång. Ja, men var det så? Alltså jag är ganska säker på att hela kommunen, när vi pratar landsbygden, kommer att bli för det. Ja, men frågan är vem som startar. Är det någon som heter Karin Karlsson som börjar dra? Ja, det var väl lyckat. Hon gör det i alla fall, precis som liksom att det är någon som börjar. Någon måste ju börja. Ja, jag har börjat, ja. Men alltså, jag kan inte driva det själv. Ja. Jag måste ju vara hjälp. Ja, precis. Men det är ju riktigt. Ja. Men det är därför det här gänget
bra grej att vi har ett möte. Jag tror det finns säkert ett antal som kan vara intresserade av det. Jag vet inte om ni skickar hur, någon på hur är det längre söderut? Fridhemsberg? Ja, Storkommer. Ja, alltså, man kan säga att det som byn tittar på, det är de gamla församlingsgränserna. Men de är ju kanske inte hur områdena är idag. Alltså byarna och så har ju förändrats jämfört med de gamla församlingsgränserna. Så där får man ju bryta och sen får man ju försöka se. Älvsred, jag vet inte hur det ser ut där och hur... Alltså jag är lite dålig, den biten kan Hasse bättre än mig. Jag kan inte det, men jag kan naturligtvis ta reda på det. Men har du mejlat Hasse intresse? Nej, jag måste ha någon mer med mig. Känner du eller någon mer i grannar till närmare så? Ja, jag jobbar på det. Mm. Ja, det. Ni var inte med i Ullared heller på det mötet? Jojomän. Har ni tittat på andra intressenter? Finns det andra intressenter? Men Bynet som bygger på Lappbygden? Nej. Det finns inte. Jag har letat. Det som finns, det är sådana som har projekterat helt själva. De har köpt projekteringsprogram och gjort det själva och struntat i byn. Så kan vi väl säga, va? Det finns säkert företag som är intresserade där också. Alla de stora håller ju på. Eltel, Empower och allting vad de heter. Däremot så är ju problemet som det är och som de flesta sa till oss när vi drog igång det här, då sa de att vi jobbar på en icke-kommersiell marknad. När vi börjar diskutera med er så har vi ingen kund. Vi har oftast en gruppering av ett antal människor som ringer oss. Sen kommer vi hit och så träffar vi en 30, 40, 50 eller kan vara 200 ibland. Innan det händer någonting så kanske det tar ett år innan vi kan få några pengar. Och det har många företag svårt. Nu har vi jobbat ett antal år så att vi har sakta men säkert jobbat in oss i det här. Kommer säkert företag att konkurrera idag, men konkurrensen idag finns inte så mycket. Ja, jag har inte hittat, jag har letat. Jag har letat väldigt mycket. Att i nästa steg när ni ska börja bygga och man ska göra upphandlingar och så vidare. Så säger ju liksom länsstyrelsen att ni ska ha tre olika anbud. Så nu måste ni gå ut och fråga våra. Och då får man ju fråga de här som finns, helt eller om det finns något annat företag. Så våra priser som vi har, de är naturligtvis granskade. Och förutsättningen för att vi ska kunna jobba på det sättet som vi gör, det är ju att vi köper ingenting via grossist. I Sverige är ju ett grossistland, ska ju allting gå via grossisten. Men vi köper alltså direkt från tillverkare och vi köper ganska stora volymer. Våra priser ut mot er måste ju ligga lägre. Det är slang och fiber du tänker på. Det är slang, fiber, kabelskåp och hela den biten. Samma sak när det gäller då fibersvälsning. När det gäller grävning så köper ni upp den på samma sätt. Ni kan ju gå ut och titta vad det kostar slangen någonstans att köpa. Vi vet ju att här kommer ni fram till att det ska vara 15 mil slang och så ber man in pris på det. Så den konkurrensen är ju utsatt. Självklart. Så vi inte alena rådade på den här marknaden. Ja, jag öppnade det. Ja, jag tänkte det, men det är dåligt. Då kan vi öppna på andra sidan. Ja, det kan jag. Ja, det var just lite det ni kom in på nu här. Relationen mellan interimstyrelsen här och dig som företräder byrnet. Vilken är den? Och finns det någon knytning eller någon ekonomisk fråga däremellan? Eller du är här för att marknadsföra byrnets tjänster eller? Ja, i princip så. Vi har inget avtal med varandra. Nej. Jag får inte betalt för att komma hit eller... Det blir ni som ni räknar med att kunna bli byggherre i det här projektet. Naturligtvis. Ja. Det finns inga andra. Man kan säga så här att i första läget så kontaktar vi kommunerna. Vi försöker inleda ett samarbete med kommunen. Kommunen måste ju göra upphandlingar av olika slag och där spelar de ju ut oss. Om vi ska göra en förstudie på landsbygden här så ber de ju in anbud på vad den kostar. Måste en kommun göra. Nu vann vi den här i Falkenberg så att vi gör en utredning. Och då är det ju lite grann som så att
när vi börjar och vi börjar diskutera med er, naturligtvis så ligger kanske vi lite bättre till som företag, men vi har ett antal referenser och går tillbaka till vad vi har gjort. Jag tror vi har idag kanske 200 ekonomiska föreningar bakom oss. Sen 2003. Ni är upphandlade av Markarbergs kommun då? För att göra en förstudie på landsbygden. Ja, inte för resten. Nej, och blir det ingenting i slutändan här så får inte de något betalt heller. Om vi bestämmer oss igen. Det blir ingenting. Ja, det vet jag inte alls så mycket. Men det är precis att kommunen har betalat förstudien, men det har inte med detta att göra. Det handlar mycket om att få tag i kartmaterial och så, var den här förstudien egentligen som man kan ha tillgång till när man projekterar, som jag har förstått. Men kommunen i Falkenberg är inte beredd att gå in med några insatser alls, ska vi veta också. Ingen större alls nu. Nej. Men de skulle bygga? Nej, här i kommunen så vi har ju liksom, de stora vägarna går ju på sånt sätt och har fiber med sig. Så de, här så behöver man troligtvis inte bygga det här stamnätet som du pratar om. Utan det finns redan ett fibergrundstamnät. Lite grann, det måste stå. Vi står på någons axlar här. Också. Och vem bygger det? Ja, det är E.ON och Telia. Men då måste man betala för att kunna ansluta sig till det. Om det ingår ju i priset. Ja, det är ju... Nej, det är... ingår i det. Ja, det tillkommer det ingenting. Det kan vara till exempel då. I början. Men vi skulle kunna säga att vi har det så bra förspänt att det redan finns ett stamnät att utgå från kommunen, behöver inte bygga det. Jag har varit med och byggt det en gång. Så. Vad man kan göra i alla lägen, när jag var i Fegen för några veckor sedan, så var ju kommunen med och diskuterade också och pratade. Så man kan ju bjuda in, jag kommer inte ihåg vad han heter. Torbjörn Larsson. Precis. Han är IT-strateg på kommunen. Jag har pratat med honom också. Lite bensträcka, jag kan få lite kaffe. Alla bakom väggen. Jag blir ganska varmt inne. Allra först bara. Om vi nu ska komma vidare så, här, så vill vi ju försöka få lite mer folk och med i det hela. Och för att få lite mer intresse, alltså lite mer seriösa intresse med oss där, så gjorde vi en liten lapp med tanken med första medlemskap i föreningen och så vidare. Det handlar om en liten summa för att få in så vi vet att det finns ett intresse, vilka medlemmarna är, vilka hus och så vidare. Så att vi kan... Och då ska man ju veta att man binder sig inte till någonting. Nej. Man binder sig till en medlemsavgift, jag vet inte vad ni har satt på. 100 kronor i årsavgift och 100 kronor i insats till föreningen. Det är 200 kronor är det vad ni riskar så att säga, ingenting annat. Och då är det ni förbinder det inte att vara med i något fibernät, utan det är de beslut som tas längre fram på en stämma när man har alla underlag. Då. Men intresset är lite mer seriöst, för det är lite mycket lättare att säga bara att man är intresserad. Men sen, ja. Så 200 spänn. Och plus att det behövs lite pengar för... för frallorna! Ska vi betala dem nu? Nej. Var det en fråga till där? Och finns även ett formulär på den här hemsidan som man kan fylla i. Och som sagt, jag har varit på banken och startat upp banker och då och så vidare. Så att det går och... Ja, precis. Vi svarar här någonstans. Jag har en fråga bara. Jag ser ut på 50-talet bara, men... Annars går det att gå in via hemsidan och skriva i, fylla i sina uppgifter där.